Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalender. Och idag så ska vi prata om det här. Det här är Mind Glown. Och den här är, jag vet inte hur bra det syns på video, men den är så jävla lila och jag älskar den. Det här är Lykos nya adventskalender. Och för oss som bor i Sverige så ber jag om ursäkt. Den här är inte till dig, men det kan ju vara kul att titta på ändå givetvis. Och vad är då det här? Jag tar fram min telefon så jag säger alltså allting korrekt. Jag har fått den här utav Lyko, det här är deras fotoex. Och vi ska tillsammans unboxa denna adventskalender. Och det här är alltså en adventskalender som säljs i Europa. Lyko chippar ju även internationellt liksom. Och den kommer finnas bland annat i Norge, Danmark, men också i länder som har euro. Så det jag kan säga rakt upp och ner, för att det kanske ska bli enklare att slippa säga alla, så är det så att den här kostar 1100, nej förlåt, jag skulle ju inte säga på svenska. Den här kostar 110 euro och är då värd 455 euro. Och det finns ju då som sagt både på den norska och den danska sidan bland annat. Och den här finns då alltså inte i Sverige, jag ber om ursäkt. Jag har dock fått en sån här som jag kommer att tävla ut på min Instagram. Men det kommer jag att göra lite senare när de här har lanserats. Och de tävlingarna, eller den här tävlingen, är tillsammans med Lyko. Så de har liksom fifflat undan den till mig som jag ska få tävla ut till er. För jag har ju många av er som bor i Danmark och Finland och Norge och så vidare. Så kanske kan någon av er vinna den där. Den kommer dock vara öppen för alla om ni vill ha chansen att vinna. Jag tävlar ut alla Lyko-kalendrar i videorna här. Förutom den här, jag har bara mitt exemplar och den som jag kommer tävla ut till på Instagram. Men de andra kommer jag tävla ut både här på YouTube och på min Instagram. Så missa inte där. Men nu hörni, ska vi öppna Mind Glown. Adventskalendern. Jag får lägga den här ner, för de här kalendrarna öppnas ju som bekant som en bok. Och alltså, för det första vill jag säga, Lord have mercy, vilka fina färger Lyko har släppt på sina adventskalendrar i år. Lyko dödar kalendergamet. Först och främst då så står det lite om kalendern. Unlock your inner spoiled brat, you do deserve it all. Och det är så lite mer grejer där, det behöver vi kanske inte diskutera nu. Och här kommer de då i såna här små påsar, eller vad man ska säga. Och det här blir ju då den eviga, ni kommer vara så arga på mig. Och det här är ju också då ett fotoex, så de ligger verkligen absolut inte i någon som helst. Åh nej, nu såg jag vad det var i lucka 23, för den påsen var lite sönder. Och 24 ligger där, jag ska inte spoila för mig själv. 6, den ska vi ha tidigt, och det här tänker ni varje gång. Men Margareta, hittar de bara innan. Nej! Jag brukar inte ens så mycket som öppna de här lådorna innan. Det är ju en full surprise här. Men jag har hittat lucka nummer 1. Och jag tänker att vi hoppar in. Om du inte vet vem jag är förresten. Jag heter Margareta. Jag har öppnat adventskalendrar så här års. Allting som har med skönhet. Resten av året gör jag jättemycket skönhetscontent. Men ni får också följa med i min vardag. Titta på mitt nya hus. Gosa med min söta hund. Hänga med min fästman som också råkar vara sjökapten. Och vårat, ärligt talat, ganska tråkiga liv. Men ni brukar tycka att det är kul. Så, stanna kvar på kanalen för all del. Tryck på prenumerationsknappen. Nu öppnar vi lucka nummer 1. Och i, I'm so excited. I lucka nummer 1 så har vi ifrån Björk. Det här är deras dry heat protection. I full storlek. Och jag älskar torra värmeskydd. Det är the best of the best. I love it. Och Björk har ju blivit ett av mina favoritmärken alltså. Oh my god, okej, very excited about it. Lucka nummer 2 tyckte jag att jag såg här i början, och den har ju redan lyckats slarva bort. Här är lucka nummer 3 i alla fall, så den kan vi ju alldeles strax ha då. Men det blir lite som en liksom surprise. Låt oss se hur mycket Margareta lyckas fluffa upp det idag, så att säga. Där var 23an som var sönder, och 24an, men hade inte jag 2an här förut. Lord have mercy. Annars då, bilen går bra. Alltså jag är så jävla taggad på att adventskalendrarna har dragit igång. Jag kan inte beskriva med ord. 5, 4, 3, 2. 2. Låt oss se vad som är i lucka nummer 2. Det här är en av mina favoritprodukter. Estelle och Tild. Det här är en av mina favoritbrunuta sol. Svaret är ja. Jag säger alltid att jag älskar brunuta solprodukter, men jag brunuta solar mig otroligt lite. Med det sagt så älskar jag att testa brunuta solprodukter. Och helt plötsligt bara är jag så här, jag vill bara vara så busad idag. Och det här är från det svenska märket Estelle och Tild. Det är deras self-tanning bronzing mousse. Och den här släppte de kanske i vintras. Och den är jättebra. Och framförallt så luktar den svingott. Så kul.
Två luckor alltså, två fullstorlekar. Jag tror vi får dra igång här, så kommer ni bli tokiga när det har gått 5 minuter och öppna 3 luckor. Ni kommer bli så arga. Det här är något mer fullstorlekar, bara känner på mig. Åh, det är det inte, men det är ändå en bra produkt. Det här är från Babour. Det är deras HSR Lifting Anti-Wrinkle Cream. Och det här är riktigt. Och ursäkta mitt nu uttalande, det här är en riktig tantfavorit. Otroligt populär produkt bland damerna som vill ha lite anti-wrinkle. Personally, I do not care. Jag är bara 30, men låt mig bara säga att låt rynkorna komma bara. It is what it is. Men kul, jättemånga älskar Babour. Ska vi se då, jag tyckte att 4 låg också här i botten. Jag gjorde den. I'm so excited for you guys. Let's see. Oj! Oj, det här är något som jag aldrig har testat innan! Och som jag inte har någon åsikt om, det här är från märket Pais. Pais, ingen aning. Det är Brow Story och det är en Brow Styling Soap. Jag undrar om lite av de här produkterna, som är här i, också kommer vara i de svenska adventskalendrarna. Som också, om de inte finns på kanalen när du tittar på det här, så kommer de om vilken minut som helst. Men det här är alltså Brow Story, Brow Styling Soap, har inte testat. Tänker testa. Ni kan ju bara ta det från min döda hand sen, liksom. Lycka nummer 5, den hittade jag direkt, för jag är ett proffs. Det är något tungt och stort och klunkigt. Oj! Det här är från Sebastian. Professional Sebastian. Och det är deras Dark Oil Lightweight Mask i full storlek. Åh, det är så många som älskar den här doften. Med all rätt, den luktar så gott. Oljan i den här serien, alltså håroljan, är svinigt bra. Har inte testat masken dock. Oh no. Jag har ett stort bord och ändå så river jag ner saker på en daglig basis. Är det inte allt man drömmer om eller? Det är det. Nu ska vi se. Vad var det där då? 5 eller? 6. Jag har hittat den direkt. Nu hörni, nu är jag ett proffs igen. Jag har tappat det. Oj! Ifrån Gosch! Alltså Copenhagen, det danska märket Gosch. Har allt varit fullstorlek förutom Babour hittills. Okej. Det här är alltså från Gosch, det är deras Catchy Eyes Mascara i fullstorlek. Och jag gissar, eftersom det inte står något annat specifikt, att den också är i svart. That's very exciting. Curve Length Definition. Excited about it, jag älskar när det är en bra mix. Det där var ju då 6, så nu ska vi ha suvan. Åh, jag hittade suvan direkt. Su. Tjum, oj. Åh, vi har en Makeup Store Cover All Mix. Det här är ju, Makeup Store ägs ju numera utav Lyko. Så jag har förväntat mig Makeup Store produkter i alla Lykos kalendrar. Och jag älskar Makeup Store. Makeup Store har också sin egen adventskalender i år. Som jag tror för övrigt kommer att säljas till Danmark, Sverige, eller Norge, bla bla bla. Jag gissar bara, men jag tror det. Jag kan tänka mig det, för det är ju ändå, Makeup Store är sitt eget brand utifrån Lyko. Men hur som helst så älskar jag Makeup Store, jag har tidigare varit butikschef på en Makeup Store butik. Och Cover All Mix är en fantastisk produkt. Så det är superkul, nu är vi på 7, nu ska vi ha en 8, en enkel 8! En enkel 8! Oh my god, okej, nu jävlar hörni, det är mitt i natten, jag skriker, barnen sover. Barnen menar jag med min hund och min fästman. Och, I'm excited about it! Det här är Bare Lykos Makeup Sponges, 3 stycken. Minisvampar. Jag har testat några av deras svampar. Och de stora är jättebra. De små har inte hunnit testa så himla mycket. Men det här, de är veganska, de är latexfria. Väldigt populära. Och that's really nice, I can see. So, okej, nu har vi ju då klockan 8, då ska vi se om vi hittar den lilla nian. Det har jag hittat. Gud, jag är sånt proffs. Ifrån Antonio Axu. Som vi också brukar se de här kalendrarna ganska ofta, vilket jag tycker är nice, för det är ett trevligt märke. Det är för övrigt ett svenskt märke och det är för övrigt producerat i Sverige av Svenska Krämfabriken. Så jag gillar märket verkligen. Men det här är deras Antonia Axo, deras Antifrizz Repair Cream. Och det är en typisk sån här produkt som jag letade efter när jag gjorde min frisyr idag. För att jag hade lite, låt oss säga att jag var borta hela dagen, kom hem, såg de här kalendrarna på min dörr och bara, redan Lyko. What? I'm excited about it. Och gjorde bara i ordning mitt hår lite fort, satt upp det i en stram tofs. Och det här är en typ av sån produkt som jag hade lagt i tofsen här, ni vet, för att få det slik men inte flottigt, återfuktat, inte frissigt.
Älskar. Supertrevligt. Fan alltså. Kan Lyko göra någonting fel? Nej, men jag tror inte det. Jag tror att Lyko är flawless. Ja, här tiet är Starskin. Syns igenom. Vi kan se vad det är för något för en Starskin. Fett många fullstorlekar. Åh, vi har deras plumping och hydrating lip mask. En enda styck. Lite snål tycker jag. Hade det kostat det så himla mycket att lägga i tre eller? Ja, tre gånger så mycket obviously. Men ja, trevligt, jag gillar Starskin. Har inte testat just dem där tror jag. Hade du verkligen det? Var det 11? Eller nu är det dags för 11. Nu kommer de bli jättearg. Lägg av med bubbisrösten! Okej. Okay. Jag gillar inte Maria Åkerberg. Jag har aldrig tyckt om, eller alltså. Mängden propaganda som detta företag pumpar ut angående solskydd och hudvård och gud vet vad irriterar mig satan. Med det sagt, det här är papayapilingen från Maria Åkerberg och den är så fruktansvärt bra. Men det här märket gör mig så provocerad att det finns ingenting värre som provocerar. Okej, det finns många saker som provocerar mig mer. Inflationen, världsläget, ja, du vet, så. De här små grejerna. Men med det sagt, jag tycker det är synd. Jag har inte jättebra koll på Maria Åkerberg sista året eller sista ett och ett halvt, så jag vet inte om de har bättrat sig. Men det är tillräckligt, du vet, för att ge mig lite dålig smak i mun. Så that's good. Jag kan inte älska allt alltså. Lucka nummer 12. 10, 2. 10, 2. 1, 2. 12. Åh! Från Emma Ellingsen. Slayer Beauty. Vad, what the fuck is Slayer Beauty? I love it already. Så har vi ett lipgloss. Åh! Alltså riktigt mjölkig lipgloss. Det här är Slippery Slope. Den här kan ni ju också... Den här kan ni ju också... Åh, den är nog lite plumpande kanske. Den doftar som att den skulle kunna vara plumpande. Den här kommer ni också få ta bort från mina döda händer dagen jag dör. Made in Norway. Nej, made in Turkey. Men Emma Ellingsen är en norsk youtuber eller influencer kanske. I'm keeping that. For sure. I am my mother's. Ah, 13. Här är två saker i den här. Älskar! Här är två. Åh! Gulliga! Ni vet att jag älskar att få fullstorlekar. Men det finns också en skärm i ministorlekar. Och tro mig. Det kommer komma till en punkt där ministorlekar irriterar röven av mig. Men nu är jag på adventskalan, jag vet inte. 4 eller 5. Så än så länge är jag inte irriterad. Och det här är två så... fucking bra storlekar, sluta svära Margareta. Det är så bra storlekar. Det här är 70 ml med andra ord. Den här kommer räcka dig bra länge. Det här blir perfekt, när jag spelar in den här så ska jag iväg i övermorgon. Och då kanske det blir den här. Det här är från märket Water Clouds. Och det här är deras färg conditioner och balsam. Jag har testat både deras repair och deras typ original, den här som är lite blåare. Jag tror att den heter typ moisture, men jag tror att det är typ i deras här för normal hår. Och båda dem har jag i duschen, älskar. Älskar Repair-serien. Och jättekul, jag har inte testat, tror jag, color, conditioner och shampoo. I love it. Superkul. Och jag älskar ju då varför det här får ett 100% fripass. Är ju för att det är balsam och shampoo i samma. Jag hatar när man får ett litet sample. Det här är inte ett litet sample. Det här är en travel size, det är skillnad. Med en av de här. Och så bara, aha, kommer det komma ett balsam? Kommer det inte komma ett balsam? Kommer det komma ett shampoo? Kommer de att matcha? I don't know, but I love this. This is really nice. Really, really nice. 24, 19, 14, 16, 14, 18. Oj, vi har en olja här. Från Woods Copenhagen. Deras niacinamid lifting mist. Produced and developed in Denmark. Multiprotecting face mist. Oj. Det luktade gott, alltså det är inte kanske jättebra när mista luktar gott, men det gjorde det ändå. Den kommer alltså stärka din hudbarriär. I love it, very nice. Very nice, ett litet mista luring. 15, I found it again. Åh, ifrån Camilla Pil så har vi fått två stycken naglack. Det är deras nail polish duo i
färg och färg. Jag kan väl ta upp dem och kolla vad färgerna heter. Ifall någon vill titta på swatches. Det är... det är ingen färg. Nej. Skit i det hörni. Då är det bra. Jag bjuder inte på någon färg. Det är inte en färg. Det finns inte ett namn för färgen liksom. Men det är en väldigt så här beige och en typ roströd. Fett snygga. Hur mycket läppstift har jag någon annanstans? Än där det ska vara. Är det för tänderna? Kanske. Jag bjuder på det. 16. Det är så fjantigt det här nu. Jag skiter i vilket. Jag är sån här hörni. Inte alltid men ofta. Adventskalendrarna knäcker mig och jag har precis börjat. I lucka nummer 6 så har vi... Åh, från Grassette of Sweden så har vi fått deras Crushed Sand Texture. Vad är det då? En lätt stylingprodukt med... Ja, puderlätt hårstylingsprodukt med torrschampo-effekt och salt vattenkänsla. Jag vill lukta på dig. Åh, fuck vad gott den luktar. Den ser riktigt matt och god ut i den här pärlen. Men lämnet först. Det hade också funkat här på alla babyhåren. Ljuvligt. 16, då ska vi ha 17. Det här är ett bra kalender alltså. Lyko alltså, då gör vi aldrig besviken. Vi har fått en fullstorlek SPF 50. Är det något jag älskar så är det solskydd alltså. Använd det. Det här är från Suntik. I'm Aqua Sun Essence i SPF 50. Low irriterande, double layer UV protect, OMC free, no white cast. Kan jag säga det att den här åker in i badrummet idag. Det finns ingenting som jag älskar mer än att testa solskydd. Det är på riktigt det bästa jag vet. Very excited about it. Hur många gånger har jag sagt att jag är excited about it då? Alltså många antagligen. Och så är jag säkert irriterad. Gud vad jag är orolig att ni ska vara irriterade på mig. Ni var, det var, oj, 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 det var bristningsfaktorn förra året hörni. 18. Åh, vi har fått en facial cream, ultra facial cream från Kiehl's. Det är en deras lite fetare, ni vet så här dagkräm. Den här är absolut ljuvlig och en av de första icke-fullstorlekarna i den här kalendern. Det är väldigt mycket full size i den här kalendern. Och det här är alltså 14 ml. Still very good. Älskar Kiehl's. 19 är vi på. Är det 24 i den här eller? Det är det. En del är 25, en del är 24, en del är 12. Det är jag ska. Men ja. Vi har fått en till brynprodukt. Det är från Sansi Beauty. Deras Brow Styling Gel i Translucent. Det var en väldigt stor kartong. Sansi Beauty. För en liten bryngelé. Fett snygg bryngelé dock, måste jag verkligen säga. Ja. Det får man ju verkligen säga. Brow styling gel, I'm keeping that for myself. Brow styling, style hold och firming. Coolt. 20. 20, 20. Läppstift. Nej! Ifrån X-Lash så har vi fått deras eyelash serum i 1 ml. Det är inte en full storlek, men det är 1 ml kommer hålla dig fett, fett länge. Mitt absoluta favorit serum som är, vad heter det? Mitt favorit serum som är från Grande Lash. Bara, den är typ bara 1 ml full storlek. Eller något sånt där. Jag gillar X-Lash som märke supermycket. Tyvärr funkar inte franserumet så bra för mig. Det är jättesynd. Jag har varit positiv. Men jag älskar deras andra produkter. Hudvården är fenomenalt bra. Men jättemånga älskar X-Lash. Med all rätt, jag får bara ganska mycket irritation liksom. 21. 21. 2, 1. Vad är det? Åh, det är ytterligare en makeup store. Och det är en ögonskugga från makeup store. Som heter Grey Bisque. Och det är en, vad ska man säga, en grå som sagt, jag älskar makeup store, jag har jobbat som makeup store länge. Jag kan allt om makeup store typ. Och Grey Bisque är typ en satinskugga med andra ord, den är inte skimrig, den är inte matt. Utan den är det här mellantinget, inget glittercool liksom. Och den är den perfekta kalla, gråa färgen. 22, nu har vi snart klarat det. I 22 så har vi... Ah, Boskloss ifrån Lykos egna märke. Och den har vi fått i Birthday Suit. Jag har alla de här färgerna. Birthday Suit är typ ganska transparent.
men har som en ganska varm tint. Den ser väldigt orange ut så här och väldigt ljus, men den har liksom ingen basfärg utan har bara lite som en hint av färg i sig. Så om man är typen som har en varmare komplexion så kommer den här vara otroligt fint. Och den heter alltså Birthday Suit. Jag tror att jag har en swatch video. Jag la den där till lite sen. Hej då kiskrämen. Tydligen så tyckte jag inte om kiskrämen. Ba, see you later. Sen är det då lilla lådan som har gått sönder här. Eller lilla luckan, den är 23. Och det är, jag ska visa, jag ska bara lägga 23 här. Det här är Happy Crazy Mine. Och det är deras Splish Splash Moisture Shampoo och Splish Splash Moisture Conditioner i full stor lek. Och I'm very... Oj, vad gott, eller? Svinigt gott. Shit, jag tror inte jag har testat något från det här märket. Men väldigt fina, färgglada flaskor. Splish splash, I was having a blast. Alla vet att det viktigaste i alla adventskalendrar är att på julafton så är det den bästa luckan. Vi har haft en riktigt stabil adventskalender. Låt oss se om lucka nummer 24 är det bästa. Ja, det kan man väl ändå säga. Det här är från Dr. Ankerstjärna, deras Superfood Multipurpose Vitamin Face Gel. Och det här är ett jättedyrt märke. Alltså, it is expensive. Och det är så många som tycker om det här. Vi har fått från Dr. Ankerstjärna flera år i kalendrarna. Här i Sverige alltså. Och de är ljuvliga. Och det är den sista luckan. Och det är inte en dålig sista lucka. Och det här är alltså den kalendern från Lyko som säljs i Europa, Norge, Danmark och så vidare. Alltså inte här i Sverige. Ni kan inte få tag i den här. Med det sagt, jag kommer, om jag kan, länka till typ den norska, danska, lalala. Jag vet inte om jag kan det. Oavsett så finns det ju på Lyko när det lanserar de andra kalendrarna. Så är ni sugna på den. Jag kommer att tävla ut en sån här på min Instagram så fort de har lanserats. Så kika där. Om ni inte vill missa det. Och jag hoppas att ni har gillat den här videon. Generellt tycker jag att den här adventskalendern är bra. Den är bra balanserad. Riktigt mycket bra innehåll för prislappen. För den är som sagt inte svindyr. 110 euro, vad kan det bli då? 1200 kronor, någonting sånt. Svenska alltså. Och jag tycker att det här är en bra kalender. För jag hade absolut varit jätteglad om jag hade fått den här kalendern. Om våran Mi Foria, eller vad heter den? Om den är lika bra i Sverige som kostar ungefär det här, då är vi one lucky audience. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera. Glöm inte bort att kika på de andra adventskalendrarna. Lyko har 5 i år, så att du har att göra. Och det kommer komma 120 kalendrar typ. En jävla massa. Och jag hoppas att du trycker på prenumerationsknappen och hänger kvar här på min kanal. För jag är faktiskt rolig året om. Tack för att vi hörs, eller tack för att du tittade. Så hörs vi.